Nyheter från VK. Det är många som har protesterat mot betongen runt glasskulpturen Grön eld i Umeå. Nu är en ändring på gång och en arkitektfirma i Umeå har fått i uppdrag att ta fram en lösning. Man måste ta ett djupare tag och komma tillbaks ner på den ursprungliga marknivån. Och då kanske man måste bygga någon amfiteaterliknande halvcirkelform som påminner om den ursprungliga. Där man kanske kan skapa förutsättningar för sittplatser och blomster och göra det till ett mera välkomnande torg. Det är ännu inte bestämt hur eller när platsen ska göras om. Är du en av dem som tänkte avnjuta helgen på antingen brännbollsyran eller U-Rock? Ja, då gäller det att ha på sig varma kläder. Både på torsdag och fredag räknar SMHI med temperaturer på omkring 12 grader. Lördagen däremot blir det sol och hela 18 grader på dagen och 15 på kvällen. Hundratals umebor köade och vissa hade till och med tältat för att vara först in i Umeås nya sportbutik XXL som idag öppnade på Ersboda. Strax innan klockan 7 ringlade kön längst bortanför Jula. Vad de andra sportbutikerna tycker om den nya aktören kan du läsa på vk.se. Över 7000 löpare samlades igår för att delta i blodomloppet i Umeå och samtidigt uppmärksamma vikten av att ge blod. Strax efter klockan 8 hade de flesta tagit sig i mål och på vk.se hittar du alla resultaten. Där hittar du också alla inslag från den här sändningen. Hej svejs!